Jag alltså gick in på någon film och kollade lite grann. Jag tänkte inte på att det var en kamera så. Så här ser de här banden ut som jag köpte, varför de gula? Ja. Det står att det flyter, varför har jag inte provat det? Ska lysa. Ja. Alltså du är med på det. Så om inte den lyser får man trycka på den här knappen. Ja, jag förstår. Du kanske är van vid powerbanks. Ja, jag har en powerbank. Så jag vet hur det fungerar. Det är det. Det är bara att man inte lär sig det.
andra fram då. Storfallet. Yeah.
tänker att vad han gör då, så vi kan göra samma sak sen. Ja. Johan. Hon är klar för lov idag. Niklas, hon kan inte klar för lov och inte så stor. Nej. Thank you.
klar. Nu. Vi har problem här. Mamma låter då. Kan man dra efter? Dra efter! Mera! Ja, mycket mer! Ja! Var kom in från den här tiden? Dra efter! Ja, jag menar det kastet. Kör! Decimeter nu. Vad gör vi? Jag kämpar på! Bra, Nicka! Kämpa på bara! Nu är det ingen som kollar på honom! Akta! Kolla upp! Kolla upp! Rycker du loss lyften på honom? Vem? Ska vi ta ner eller inte? Nej, uppkör på den! Ner med bomben först, så vi har den mellan vanten här. Kan du släppa? Ja, det är släppt! Nej, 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 utanför! Det är bra det här, Robban, så skickar du. Okej, fälla med. Du måste hålla dig då, Nicka, så ingen håller ansiktet.
Fånga gajan först. Upp med bommen. Och fram med bommen i skatt, bra. Och så får du ställa dig bak och fram. Ska jag till lite Johan? Varför tar du inte... Jättetungt här. Vi öppnar Niklas. Den får lite lättare. Lutar du mot masten och bara tryck ut. Ja, men det är såna puffar. Ja, du lutar inte. Ett, två, nu då. Det är min. Kör, kör, kör. Tacka Johan, tacka Johan. Tacka, tacka, tacka. Ja, kör vi där. Bra. Bra. Tack, så är det dörr platt där, Robban. Du måste ha vinden i Lovart. Vad tryck nu. Puffen med fem. Lova. Men nu får de bytta sen. Lova. Kom och puffen. Lova, du får det då. Varför har vi inte tagit ner? Kom och puffen. Akta bomen nu, akta bomen. Akta bomen. Bakifrån. Ja. Vill du ta det? Varför har vi genom uppe fortfarande? Oj, oj, oj. Lova, lova, lova. Niklas, du kanske ska stå i lovat där. Nalle. Du är lovat nu. Nej, jag okej. Lä mig med. Vill du ta igen? Goda marginaler, Marcus. Hämta fler upp. Ropa om jag behövs. Dra, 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 dra! Kom och fylla på om 5-10. Falla lite. Dra där. Jag är fortfarande fem. Marcus, om du har en lundstund, varför har vi genom uppe? Eller? Varför det inte så mycket i vägen om vi inte hinner med? Focken heter det. Ja, focken, men... Ja, för jag tyckte att den var i vägen här, men okej. Okay. Yes. Ja, det är en gott marginal. Men vi kan göra det i varje fall. Dra lite Johan. Ja, det är det. Min bom ner. Lipp. Man har inte kämpat på lite bara din bekymd. Man av. Där har du det. Kämpa är dumt. Okej.
Hallå. Jag ser ingenting här. Ja, Johan. Vi får minna. Nej, det är okej. Jag tänker på Hjälper vi en förare, va?
bra och det är bara att jag förstår just vad jag gör ibland. Jag tror att det är båda.
hoppar du fram? Eller så backa. Jag tänkte när vi byter plats. Ja, och blöta skor så är det halt. Ja. Bra kämpat. Ja. Jättepuffar framme. Var beredd nu på jättepuffar. Vi möter den om vi kommer.
Nu kommer den här. Kom en till puff här. Om 5, 4, 3, 2, nu! Det är bra Niklas! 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 Det är bra Niklas
för Niklas. Va? Akta dig för bomman nu. Ett ute. Hur ser det ut där, Roland? Jag hittar först. Ut med dig. Rör ut. Ut med bomben. Bra, snyggt. Har du oförhållande rakt fram, Marcus? Kan du hjälpa mig, Roland? Ja, om du klickar ut så håller jag. Kör! Okej, nu var det. Den loss. Ja, tryck ut den. Luta den mot masten och tryck den ut. Slacka Johan. Okej, Niklas, är du med på lyften då? Ja. Okej, 1, 2 och 7. Marcus, ska vi ta om en sak? Jag tror att du kan få böjt hela bomben. Ja, jag tror att vi har gjort det. Ja, du ser det, Johan. Böjt. Ja, jag såg det. Jag trodde det var jag som såg fel. Men om du såg samma så var det röst. Ja. Okej. Okay. Johan, kan jag ta bort dig? Vänta. Håller du själv, Johan?
Vänta, vi har ett problem. Vi sitter fast här. Vänta. Ta igen. Det faller lite mer lättare på honom. Låset sitter fast. Faller ner lite. Nu Niklas. Okej, nu är den lås. Ja. Har du lyften också? Glöm inte lyften. Okej, är du redo? Ja, kör. Och inte i mitt ansikte. Fram på föret nu, fram på föret. Måste få vinkeln, fram på föret. Slå bommen bakåt så du får vinkeln. Kom igen nu Niklas, slå bommen bakåt och få ut den. Försök att trycka bommen akter över. Bra, snyggt. Och kämpa på den Niklas, full fart Niklas. 190, bara kämpa på. Lova lite där så vill jag inte gå ner. Då kör du då, Daniel. Om 10.
Nu kommer det här. Thank you.
Du måste gå högre, tror jag. Du har lovat på sin röda. Ja, du behöver lova en båt längd kanske. Mer lång längd. Mer röda tälla. Hemstor. Ja, lite till. Koncentrationen, Robban. Lite till, annars kommer vi på. Ligger inte för högt. Ligger inte för högt. Håll farten. Jag tror vi klarar det, tror jag. Kör på så att vi klarar vi det. Okej, lova lite, lova lite. Håll farten, och lova det sista du gör. Håll farten. Vi kommer nog gå på här. Håll farten. Vi gick på. Fart. Ja, vi hissar. Kom igen. Hissa Niklas. Okej, vi hissar. Tacka stort. Kan någon dra efter gröna? Johan, dra efter gröna, eller någon dra efter gröna. Det är ändå
anfall, måste dra oss efter. Ja, det är bra. Pass. Fram, fram Roland, fram Roland, Rickard, det är klass. Fara av lite. Lova lite. Jag är redo med bomb. Ja, kör, kör ni klass. Lova. Ja, du tar det om 20 då. Okej. Okay. Det är lugnt, grabbar. Hjälper du med på suggan, Niklas? Ja. Sugga, hjälper du med suggan ner? Styrbord. Håller du ut den? Ja, så. Stacka hit dig, Johan. Du har den där. Ja. Okej, okay, jag vill bara säga en sak. I och med att den är sned, jag tror att det kommer bli svårare för mig att få av den, så du vet det. Fattat. Och när vi gillar kroppen. Nu är du överplatt. Ser du med sen du är överplatt? Ja, Niklas, har du koll på gummikålen som går ner fram till bomman? Den här? Ja, då ska jag ta bort den bakom. Ja, ska du ta den då? Och den. Räkna ju, Robban. Ja, bara kör den klass. Jag hörde ingen reaktion. Lova. Sorry. Bra med Roman. Ja, tryck fram då. Lova. Lova, perfekt kurs. Den är alldeles för hög för mig. Ja, men det är bara kämpa. Gå till masten och ta den och bara tryck ut den. Är du med, Niklas? 1, 2, nu! Kom igen, kämpa. Kom igen, Niklas! Fall. Tackar Johan. Lova. Håller du focken där framme, Niklas? Lova! Bra, Johan. Marcus, har du något? Ja, focken i fören. Den här sitter fast. Ja, jag kollar dig, Johan. Det är lönt. Tack. Focken är fixad. Lova lite. Bra. Vill du ta lite? Den här gången så kommer du komma ner så här. Ta ner spinnakebommen på den här sidan. Sen Johan river spinnaken i lä. Sen Roland, vi tippar runt fältet. Och sen så styrbord ut. En gång till, Martin. Spinnakebommen ner på den här sidan. Johan tar ner spinnaken på den sidan. Hippa storen. Över till styrbord chans. Jag fattar. Och sen så fortsätter vi ut där. Och ingen panikförslag den här gången. Stor puff kommer om 20 sekunder. Nu.
Bra Johan. Kommer en liten puff här först, så kommer en jättepuff om 20-25 sekunder. Jag vill att Robban har kul med början. Försäkta mig utfällen, det är fint med kulven. Att man är lovat. Och du får ett låg, Robban. Håller upp. Ser du för att det kommer att lä. Lova. Lova, skjuter du från dig. Upp där. Fortfarande farligt platt. Farligt platt. Det kan vara puff om 10. Måste lova och där. Det är farligt platt, måste lova, kolla vindexen. Vi får platt nu, lova, lova. Vi går in i mer ben. Farligt platt. Ja, nu kom puffen här. Farligt platt. Där, nu har du den där, Robban. Bra, Johan. Nu ska du ta upp. Johan, drar du. Alla har lite upp, alla har lite här. Och så snackar jag. Och så tar laget här. Ja, det fortsätter att fylla på. Ja, det kommer en puff här bak. Långt. Långt där då, vad ni ser det. Puff om 10. Och nu kan jag inte lova lite. Men för det här, du får lova ting, måste du lova. Nu får du lova, ja. Puffan, 5. Och det är farligt platt nu, Robban. Farligt platt. Där har du den. Ja, då kör vi då, Niklas. Spinboom ner. Lyften, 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 lyften. Lyften, alltid lyften först. Ja. Spinboom ner. Nu! Okej. Lova, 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 lova! Känner du det, va? Shit, den är inte loss. Nu är den loss. Okej, den är loss. Fäll sida, fäll sida, fäll sida! Här, här. Den sidan. Kämpa på nu. Bra, tack, Roland. Det är stopp där. Kör på, Niklas. Ja. Okej, vi... Ja, kör Johan. Kör Johan. Ska vi hjälp nu? Dra in, underbomen. Ja, klippa. Storen. Johan, huvud! Klippa, klippa! Bra Johan, kämpa på. Kämpa på Johan. Hjälp på nu! Det där nu då. Hjälp på falla där. Röda fladdrar, va. Och sen rakt fram. Och sen lova lite, det kommer långt. Kom igen nu, upp, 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 upp. Upp lite. Där har du den. Ja, ja, bara koncentration, lova lite, lova. Puff om 5.
Hon kommer nu. Bra där, Robban. Ja, det är lugnt om ni vill stå. Men håll dina kor nu. Håll farten. 25, 20, 15, 10, 5. Concentrationer. Thank you.
där. En lull här i 10-15. Vägen för dig här. Det är precis där du ska åka. Ja, det är klart. Röda fladdrar och så fall. Håll farten, fall. Koncentration nu. Fall inte för mycket. Kanske redan var det.
Ja, det är nog samma kurs som vi har haft förut, Robban. Jag tror inte det är någon under här. Jag tänker att den röda precis ska börja fladdra. Om den börjar fladdra för mycket så svänger den tillbaka. Men den ska liksom ha fått igång. Men alltså den svarta ska aldrig fladdra. Jag vet, men jag tycker att jag fick en fall. Fall. Och så där bara rakt fram. Tittade du Niklas på kameran? Jag visade upp den. Ja, bra. Ja, alltså så får du igen då när det är lite lull här då. Ja. Får du lova va, Robban? Jag tror att man... Jag tror att om man spänner åt den mer så kommer den åka mer upp. Fast det är lite löst. Men man kan trycka upp saker under. Ja, det kan man nog göra. Lite bättre. Jag ser det lite bättre, tror jag. Ser du röda prickar? Ja. Bommen slår i den. Kör.
Kämpa på. Kommer upp.